Hej! Idag tänkte jag visa hur man tar sticklingar av elefantöra eller parasolpilea som den ibland kallas. Det är ganska enkelt. Jag brukar ofta vattenrota de här och det är av den enkla anledningen att jag tycker det är väldigt enkelt. Man behöver inte tänka på att hålla sticklingen i fuktad jord hela tiden. Jag glömmer ofta att vattna. Och dessutom så är det ganska tillfredsställande att se när rötterna börjar växa. Till min hjälp har jag en sekatör. Sax funkar precis lika bra. Och då tar jag helt sonika. Här ser ni att det finns såna småttingar som brukar komma upp vid sidan om. Och jag klipper bara av en sån här. Precis längst ner, så här. Och sen stoppar jag den i vatten. Svårare än så är det inte, faktiskt. Är det så att jag skulle vilja göra mig av med den här plantan för att den till exempel har fått en ganska tråkig form, vilken den har, då skulle jag också kunna klippa av själva huvudstammen och sen ta bort de nedersta bladen. Det kommer jag inte göra med den här. Men det går att göra så, då får man ju en extremt stor stickling, en stor växt från början. Jag har ju förberett det här och tog en stickling för några veckor sedan och stoppade i vatten. Och redan faktiskt efter mindre än en vecka så hade den börjat få rejält med rötter. Sen har inte jag hunnit filma det här, så att den har stått ungefär 2,5 veckor, kanske 3 veckor. Och ni ser ju så enormt många rötter den har fått. Så att nu är det dags att plantera den här i jord. Och då har jag en liten kruka. Det jag brukar tänka på när jag planterar sticklingar är att inte välja en för stor kruka. För att har man en väldigt stor kruka så är det ofta så att det blir lite för blött i jorden. Den har inte möjlighet att andas fullt lika mycket. Man måste vattna in hela jorden. Väljer man en liten kruka så är det lättare för den att torka upp emellan. Och det kommer in mer syre till rötterna. Och de här rötterna behöver ju syre lika väl som att de behöver vatten. Så att ganska lämplig storlek tycker jag för den här. Och sån här jord. Och när man väljer blomjord så tycker jag att det är bra att välja en ganska god kvalitet. Den här jorden består av vitmossetorv som de flesta köper jordar, men även av inblandad kompost, lite sand och så är det små lekakulor i. Och de hjälper till att dränera jorden och att få in syret i rötterna så att inte rötterna ruttnar. Så att försök att hitta en bra jord. Det går att läsa sig till på förpackningen vad den innehåller. Och jag tycker att man ska hålla sig undan de som bara innehåller torv. Då gör jag så att jag tar en liten tidningsbit. De här krukorna har ju dräneringshål i botten och det är jätteviktigt för att inte jorden ska bli för blöt och stå i vatten. Det tycker inga växter om. Men jag vill ju inte heller att jorden rinner ut. Så att jag lägger en liten tidningsbit i botten. Och sen fyller jag den här med jord till hälften ungefär. Nu eftersom den här sticklingen har så många rötter så vill jag inte fylla med allt för mycket jord från början. Och så stoppar jag ner den, ser till att rötterna är neråt och känner vilken höjd som är bra ungefär. Och rötterna ska ju vara under jordytan, något sånt. Och så fyller jag på resten av jorden.
så trycker jag till, inte jättehårt, men lite försiktigt så att sticklingen står rakt och ordentligt som jag vill ha den. Kanske lyfter upp den lite grann. Och så tycker jag att det ser snyggt ut ifall den står i mitten av krukan ungefär. Så här är jag nöjd. Så nu tycker jag att den här sticklingen står bra i krukan. Då är det sista att vattna den så att jorden är helt genomvattnad. Så att rötterna har möjlighet att fästa sig i jorden. Så nu är jorden helt genomvattnad. Och snart så kommer man nog märka att det kommer ut botten. Jag vattnar lite till så att det faktiskt får rinna igenom hela jorden. Då vet jag att det är blött längst ner också där rötterna faktiskt är. Nu ser man att det börjar droppa ut. Då låter jag den rinna av lite och sen när vattnet har slutat rinna, då kan jag ta och ställa den här i en ytterkruka. Lycka till!